Hej och välkomna till Minecraft! Hola, ¿qué tal? Det är du som har kastat skräp här nu. Jajamän! Vi ska göra den här lilla blomdelen på farmen. Mm, det var förut inte jag som hade kastat skräp. Det var du. Nej, det var jag som hade dödat en snobby. Snobben. Snobben hade jag dödat. Snobben dog. Jo, jag ska visa dig här. Om du kommer ner här så ska jag visa dig. För jag har... Jag har pillat lite. Men sluta. Jag släpade med fisken. Ja. Hör du det där? Blum. Nej. Blum, sorry. Blum. Här, jag har tagit bort alla pistons här och allt vatten. Du, softis, hör nu. Hör nu. Plups. Ja, coolt. Och så har jag börjat satt ut dispensers istället. Nice. För att de som satt här, på den här raden. Här. Ja. De växte upp ett block. Och sen tog det stopp för att då var den här väggen i vägen. Så att den behöver flyttas in. Nice. Men det behöver du inte göra nu. För det var inte det vi skulle göra. Nej, just det. Okej. Okay. Så låt bli det där. Okay. Vi ska fixa till det här. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det var. Plups. Ska vi göra den lika bred som den här farmen? Det gör vi. Plups. Ja. Om vi gör en... Tog du med dig en stång? Nej. Ja. Tog du med dig Jan? Nej, jag har netherbrick. Ah, varför? För att vi hade mycket netherbrick. Ska den vara tre bred? Ja, det här, jag tänkte det här kan vara en rad. Mm. Liksom. Licks. Bara för att... Ja, man måste väl ha ett visst antal block emellan. Om det är ett block bredvid plantan... Så växer det inte. Det gör det inte. Nej. Sen skulle man kunna haft en piston där. Varför? Som prups, drar ner alla efter man är klar. Ja, du tänker så. Ska vi ta varannan eller vad? Jag tror inte... Jag vet inte. Nej, jag tror inte man kan ha varannan. Jag tror du måste ha två emellan, va? Det måste det, ja. Jag tror det. Jag är inte helt säker. Oj. Oh, det blir ojämnt här. Nu kräks jag! Hur fan blir det här borta då? Hur har vi gjort här? Har vi gjort så här? Vi kan flytta allting ett steg och häråt. Så blir det bra. Det blir det, ja. Så, ja. Nu kommer det bli rätt här. Fortsätt att skynda. Ja. Skynda. Jag skyndar. Skynda. Jag skyndar så fort jag kan. Så, ja. Bra där. Vart det bra nu? Fuck. Ja. Jag hade ett jack. Åh, nej. Här. Mm. Kastar du skräp nu igen? Va? Kastar du skräp nu igen? Ta upp blocket och knip. Ja. Kom igen då, knip igen då. Tyst nu, kör. Fullt ös, medelslös. Vi måste väl ha mer än det här väl? Jaha. Ja, jag antar det. Okej, okay, ja, men då kör vi mer. Ska vi ha... Här, skulle jag vilja säga. Ja, jag tänkte, ska vi ha ett mellanrum eller ska vi skita i det? Nej. Jo, vi tar ett mellanrum för då kan vi sätta... Då kan vi ha lyse där. Så att den där blir där istället. Vad är det här nu? Så. Så att om vi har fyra brett här då. Jajamän. För alltså det här är alltså till för blommorna. Till den där. För då slipper man kravla runt och hugga ner blommorna som är på dem. För att ja, det blir jäkla mycket att göra. Jag fick precis ett meddelande här. Mhm. Mycket trevligt meddelande. Kan du hålla truten på kontoret? Kan du hålla käft? Där det står så här. Hej, ditt körkort har nu tillverkats och finns att hämta på bla bla bla. Oj! Även. Du har fått körkort. Grattis! Tack så det bra. Tycker jag är värt en liten tumme upp faktiskt. Tack så bra. Grejen är att mitt körkort hade gått ut. Ah, jo, jag förstår. Det är så länge sedan jag tog det. Att mitt körkort har gått ut. 10 år. Jajamän. Är det väl. Så jag skulle ansöka om nytt när jag var i Umeå. Ja. Och så gjorde jag inte det. Nej. Och så skickade de ett mail. Eller mail? Så skickade de ett brev till och sa, du, nu måste du ansöka om nytt. Annars blir du av med. Ja, och så gjorde jag inte det. Nej,
Nej. Man blir av med det. Och sen på det tredje... Jag tror att det är svårt att bli av med det på riktigt. Men, jag vet en som blev det som inte ansökte om nytt. Ja, men han måste ju inte ansökt på flera månader. Som det var. Ja. Eller till och med nästan år. För jag läste till de där... för att så fick jag tredje brev och så bara... Nej, ja, jag måste göra det då. Så jag... För, oj, där tog... försvann du lite. Vad sa du? Så jag gick och tog en bild. Ja. Det jävla var att jag tog bilden dagen efter jag hade varit hos tandläkaren, vet du. Har du den på körkortet nu? Ja. Åh, när du har hämtat ut den får du skicka en bild till mig. Ja, hon som satt inne på expert tog bild, eller inte expert, vad heter det? Ja, den nya. I alla fall, tog bilden och bara, blir det bra det här? Alltså, kan vi ta om den? Har du någon mindre lins, tack? Ja, jag såg ut så här blubb och så hade jag hela kinden var helt svullen. Du bara ser skitbra ut. Ja, alltså, så vi fick ta om den ett par, tre gånger tills den blev OK liksom. Ja, den vart OK i alla fall. Den vart OK. Nice. Och så skickade jag iväg den. Och sen en månad senare nu har jag fortfarande inte fått körkort. Så jag messar dem, eller mejlar dem och frågar, vad har mitt körkort tagit dig? Det här är för dålig stil. Det här har tagit, det ska ta 5 dagar. Det har tagit en månad. Jag kommer hur mycket har du tagit? Försvann lite igen. Det har tagit en månad sedan jag skickade in sakerna. Ja, det var länge. Ja, kom hem och så har jag glömt att betala in betalningen för körkortstillverkningen. Du bara, det här är okej. Okay. Jävla dåligt. Oh, nej, jag ragear faktiskt inte, men jag undrar vart han har tagit vägen bara. Det är jättepinsamt om man ragear och så är det ens eget fel. Ja, jag försöker undvika att ragea i onödan. Ja. Man vet aldrig riktigt om det är ens eget fel. Nej, först man vet. Ofta så är det ju det. Ja, jag går och knobbar. Knobbar, ja. Knoppar. Snobbar som jobbar och gör en sån här. Ja, gör gärna det. Bli av med lite sån. Vad lugnt och skönt det blev här. Tycker du om? Nu ska jag sova. Åh, skönt att sova. Så, nu har jag sovit. Då kan jag logga in igen. Ja, det kan du göra. Varför sover inte bara två? För att det är bara en säng här. För att det finns bara en säng där. Ja. Ett stycke sov. Oj. Du var mitt i vägen för min spade. Det var jag. Ja. Vad gör du? En rad till. But why? För jag vet inte hur mycket vi behöver. Du tänkte du bättre göra mer än mindre. Ah. Faktiskt. Det är korrekt. Och här är det kol. Ta det. Ja. Kan vi fortsätta göra det? Ja, precis. Du har med dig saker. Jag har med mig en stone. Eller va? Ja. Ah. Just det. Det var det jag menade. Ja. Nästa saker. Jajamän. Men sen ska det ju vara någonting ovanför de här. Block, ja. Ja, hur... Jag känner lite lila block, faktiskt. Aj, men softy! Vad är det nu då? Du har en liten skithög här. Ja, det är möjligt. Nice. Det är möjligt. Du, jag kom precis åt den här haste-spikonen här, tror jag. Gjorde du? Ja. Och springa fram och tillbaka och ta hejsten. Ja, faktiskt. Vad är det? 16-15 sekunder då, är det? Nej, 8-10 är det väl. 15, ja. Okej, okay, så. 15. Vad långt bort. Där. Hinner jag ju knappt tillbaka på den där tiden. Nej. Åh, spring då! Spring då samtidigt! Du kan ju enderpjörla dig. Så. Ja, det hade jag kunnat gjort. Det gjorde jag inte. Nej. Men jag tror du inte behöver hugga mer. För den... Nej, men jag sätter ut igen. Det ser ut som en påse röd här om jag inte sätter ut dirt igen. Ja. Du tänker så. Ja, lite så tänkte jag faktiskt. Ja. Jag vill att det ska vara symmetriskt. En fin natur hela den här biten. Ja. Kan du applicera en stone? Ja, okay. På utsatt plats. Nu gjorde du fel. Ja, tänk för att jag... Hur ska det se ut egentligen? Den där ska bort, tack. Ja. Så. Så. Men hur, men sen resten då? Färdig. Ja, färdig är det ju inte. Färdig. Vi ska ju ha så här grejer. Blommor, ja. Nej, så här som är uppe. Hur såg det ut? Så här. Två block. Ja, två block ut måste det vara annars. Bam.
Ja, det var så. Ja. Och vad gör vi det av? Ja, ta vad du vill. Ja, nice. Kol. Då tar vi mycket av. Jag går och hämtar kol. Vad har vi i den här lådan? Ta en lila block tycker jag. Ja. Eller bricks kan vi ta. Nej, det är så tråkigt. Ja, det andra är ju också bricks, fast lila bricks. Ja, men jag menar vanliga gråa bricks är lite tråkigt kanske. Ja, det är lite... Du, finns det inte en annan bricks som är vit typ? Nej. Är det endstone bricks? Ja. Den som sitter på nether, eller endstone fortresses? Ja, det är ju nether brick. Hur gör man en sån? Med endstone? Nej, vad sa jag? Netherbrick? Netherbrick sa du faktiskt. Det, ja. Det menar du inte. Nej, det menar jag inte. Ta tillbaks. Ja, nu tar jag tillbaks. Jajamän. Hur gör man det? Gör man det i en fyrkant så här då, eller? Ja. Endstonebrick, så det gör man faktiskt. Men har vi så mycket endstone? Jag tror att vi har så det räcker till det där i alla fall. Ja, det har vi. Ska jag ta med? Jag tar med. Ja, det tycker du kan. Whoop, bam. Whoop, bam. Två. Ja, jag tar alltihopa, vad fan. Jag tar rubbet för fan. Så svårt är det inte att hämta mer. För fan. För fan. Tror du vi behöver... Ja, det blir ganska snyggt faktiskt. I like. Du, vet du mer? Nej. Vet du vad mer? Nej. Jag har satt ut den fel. Förbannat. Nej, jag har satt ut den rätt. Ja. Ja, grattis. Tack. Om det kommer att bli för mörkt uppe på dem där. Ja. Så spånar du ju saker. Jajamän. Så jag tar med mig... Jajamän. Magmab cubes. Purpurblock. Okay. Så kan vi göra slabs av dem och sätta uppe på. Vad tror du om det? Jajamän, det blir pent. Vad tror du om det? Det är fint. Jag tror faktiskt det. Det blir lite... Jag sa ju ja, precis. Ja, vad bra. Lite, vad heter det? Färg. Kan jag få lite block? Ja, det ska du få. Så, och så gör jag slabbar här då. Gör det, ja. Jag gör lite slappar. Jag tänkte att det skulle bli lite fint med lite slappar. Och du sjunger. Du sjunger. Det gjorde jag väl inte. Nej, väldigt sällan faktiskt. Tycker du det är tråkigt när inte du sjunger längre? Du sjunger alltid förut. Bygga runt. Jag kan bygga runt. Jag gjorde det en gång. Ja, men det... Nu får du lugna ner det. Det minns folket. En gång, ingen gång. Två lika med noll. Det är fel. Nej, det låten går så. Nej, ja, fast en gång är ju faktiskt en gång. En gång är ju en gång. Och två är ju två, det är ju inte noll. Nej, jag vet inte vad det är. Varför försöker de ljuga i låtar? För? Jag vet inte. Bara hitta på nya grejer. Bara hitta på. Hitta på. Hittar du som jag, hittar jag som du, så gör vi det en annan dag. Det där ser väl lite coolt ut. Det ser bra ut, ja. Ja, ja. Så, ska det verkligen vara så? Nej, det ska det inte. Nej. Så varför har jag alla blocken själv? För att jag har slabbarna. Var det nog mer eller? Nu fick jag sms här. Det gjorde jag. Vill jag veta? Nej. Är det något intressant? Nej. Det var det inte. Det var ganska så intressant. Det var, stod så här, ska vi ta en öl och fånga lite Pokémons? Nej, tyvärr så gjorde det inte det. Nej. Jag kan ju skicka ett sånt i och för sig. Till valfri person. Nej, det är rätt gutt. Är det? Ja. Med Pokémons. Där... Med Pokémons, ja. Ja. Ja, absolut. Jag sätter ut några sådana här. Tack. De är rätt stora, de här blommorna. Jas. En gånger en meter. Nästan. En gånger ingen gång har vi sagt, precis. Ja, just det. Så här. Jag tror det här... Vad är det du försöker säga? Jag tror det kommer bli bra. Du hade monterat det här lite konstigt så det var svårt att... Nej, jag är inte klar. Min hjärna kunde inte komprehenda riktigt vad du som kunde hände inte processa här. Det riktigt, nej. Nej. You can't process, va? Det har varit oprocesserat. Och gammal mjölk. Gammal mjölk tycker du om? Nej. Ny mjölk. Nej, inte ny. Ny vill jag inte ha. Jag vill ha den lite gammal. Jag vill ha den... Kan inte du ta bort den? Nej. Jag vill ha den bearbetad. Pasteuriserad, tänker du? Ja. Jag vill inte ha helt ny direkt ifrån... Djuvret. Precis. Rätt ifrån djuvret. Nej, det vill jag inte ha. Det är säkert många som gillar det. Men jag är inte en av dem. Men har du smakat det?
Nej, jag ser förbannat vidrigt ut, så det tänker jag inte göra. Det är nu menar jag inte att du ska sitta och suga på huvudet. Utan det är just själva tanken på att det precis har kommit därifrån som stör mig. För det smakar faktiskt inte så annorlunda. Ja, det är ju väldigt mycket fett i det. Ja, men det smakar inte så annorlunda. Men jag är en sån som dricker mini mjölk. Ja, nice. Så att jag tycker inte om fett i mjölk. I Oj. Mat däremot. Nu snackar vi. Det gör du, ja. Nu snackar vi. Du och jag, vi ska snacka. Snacka goja är vad du gör. Ja. Så där. Var allt bra? Var allt? Är så bra. Nej. Var allt? Kolla, de har redan börjat växa upp här. Ja. Jaha. Hur många är det förresten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 30. Det var 10 på varje. Perfect. Perfect tame. It's a perfect tame. 109. Det var ganska bra. Det ser coolt ut. Det ser ganska ballt ut faktiskt. Ja, tycker du. Då har vi en fruktfarm och en... blomfarm. En blomfarm, ja. Nu ska vi se om man går in där, knakar och brakar. Fan, jag sitter som att gammalt åderbrock i den här stolen. Oj. Vad gör jag det för? Just nu så ligger jag ner i stolen. Oj. Oj. Mountain Dew. Mountain Dew. Nam, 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 nam. Ja, men jag har börjat satt lite glas på sidorna också, såg du då? Jag såg det. Grått. Ja. Ena sidan är klar. Vi hade rätt mycket glas och rätt mycket grått glas redan. Färdigt. Oh, så att jag tog det. Vi jag borde egentligen göra en tävling där vi ska hoppa igenom ringar. Mm. Med sån här... med lytran? Ja. Oh. En liten ringtävling. Ja. Ja, intressant. Ja. Det är en flygbana. En öppen för förslag. Är du öppen för förslag? Ja. Ta emot mig. Ah, alltså. Så att nu tar jag emot dig. Tar du skada ifall jag kastar en boll i dig? Ja, jag tror inte. Nej. Det gjorde du faktiskt inte överhuvudtaget. Ja, kan vi, nu blir det natt här, det är bra, för då kan vi se hur det kommer att se ut på natten. Förbannade! Han dodgar i mina slag. Så. De har så... konstig hitbox. Ja. Tryck på F3B. Varför är det som blåst... ah, ja. Var det beaconen? Ja, ja. Beaconen. Beaconen. Vad heter det på svenska? Heter det beaconen? Baconen brukar jag säga. Ja, nu frågar jag vad det heter, inte vad du säger. Det är inte samma beacon sak. Betyder... det är en uppljusad stråle. Ja. Tror inte att det heter så. Nej, jag tror inte det heter uppljusad stråle. Vänta, vad fan heter beacon på svenska egentligen? Beacon, det är ju en sån här... portal. Signalpinne. Signalportal. Beacon på svenska. Fyr. Fyr? Jajamän. Nej. Nej, nej, fyr. Det är ju lighthouse. Nej. Det är en fyr. Är det, ja. Ja. Eller 1, 2, 3, 4. Åh, oh, herregud. Det är ju inte heller beacon. 1, 2, 3 beacon. 1, 2, 3 beacon. Okej. Okay. Very, very nice. Det lyser väldigt trevligt där inne, tycker jag. I det där. Jag tycker att det funkar. Kolla här borta. Jag tycker att folk kan sluta ringa mig på Skype hela tiden. Det gör det. Jag öppnade min Twitter... häromdagen, så att den var... din Twitter? Ja, man kan ju öppna så man kan få DMs från alla. Jaha, gammal. Jag ska dänga den nu igen. Okej, okay, var det mycket? Ja, då har du. Jag öppnade för att det var en som skulle skicka ett meddelande. Kolla här. Ja. 1, 2, 3. 4, Tommy Funken! Var det 4 på den? Det var lite nice. Kan inte du harvesta allting? Ja, oh, herregud. Ja. Så ska jag titta på dig här. Från en vi. Det gick inte att harvesta på det sättet. Kan jag... fan, nu är det ju natt här och det är ju mobs överallt. Jajamän. Det gick ju inte som jag hade tänkt. Då är det alltså 30 stycken blommor har du satt ut. Ja. Då ska jag få minst 30 tillbaks. Ja, det hoppas vi verkligen. Åh, nej. Fan också. Oj. Det vart ett hål här. Det här är en zombie. Det vart ett hål här. I Markun. I Markus. Det är ett hål i Markus. Ja. Nu tänkte jag på den där hamstern. Det gjorde jag. Ja. Vilken hamster? Den där i... eller det är hamster som ramlar ner i mixen.
Åh, vad fan känner jag igen det från? Nile City. Just det! Just det! Så heter inte hamstern Marcus, vad heter det? Jag kommer inte ihåg vad han heter. Ja, nu. Lego Blood! Lego Blood! Just det, Robert Gustafsson. Ja. Han är ju mest för bedrövlig. Ja, 48. 48? Jajamän. Då kan, så. Och då tog jag några som inte hade växt upp än. Ja, men då får vi ju 50 då, kan vi säga. Vad händer här? Aha. Här händer det grejer. Här händer det grejer. Ja, nej, 50. Mer än så, herregud. Jag, sen failade jag lite med att slå på kanten så att det inte blir någon på någon och så. Du var lite dålig. Nej, jag testade en sak. Här är en creeper. Ifall man kunde hugga den ner, eller? Ja. För det går inte. Nej, nej. Ifall, man kunde, ifall de var bredvid varandra där uppe. Om man kunde hugga på igenom mittenblocket. Och, så att det gick så snabbt att man fick med sig båda, liksom. Mm-hmm, det gjorde det inte. Nope. Nej, men då... Då vet vi det i alla fall. Jajamän. Jag ser fram emot att få flytta den här, de här två väggarna. Det gör det, ja. Den ska flyttas... Det var jättetråkigt att sätta dit dem för det första taget. Ja, det var det. Nu får vi ta bort dem och sätta dit dem igen. Nice. Jag tror faktiskt att det räcker med en vägg i mitten. Ska jag sova nu eller ska du sova? Oklart. Över mittpinnen tror jag räcker. Så vi kommer få en satans massa glas över. Över mittpinnen, ja. Ja, bara över mittpinnen. Ett block upp ovanför den. För jag tror du ska vilja mycket till om du ska liksom ramla in. Såg du det där? Ja. Om du ska ramla in emellan där. Jag fick fan precis på håret. Nej. Jo. Inte på håret. Nej, men det var på håret att han slog mig. Slog han dig på håret? Nej. På ditt välfriserade hår. Välfriserade nuna. Stefan Salvatore frisyr. Vad hette det? Stefan Salvatore frisyr. Staffan Salvatore. Stefan Salvatore. Stefan jag Salvatore. Du Stefan. Nej, du sa Staffan sa du. Staffan. Jag kan inte komma ihåg allt jag säger. Jag vem inte. Är det där? Vem är du pratar om? Stefan Salvatore. Ja, men vem är det? Säger inte jag till dig. Nej, för du vet inte. Jo då. Nej, det vet du inte. Stefan Salvatore. Ja, vem är det då? Är det en vampyr? Ja, men lägg av. Det är det! Det finns inga vampyrer. Det är Stefan och Damon. Det är vampyrer. De finns på riktigt. Är det från Twilight eller? Nej. Nej. Det är från riktiga serier. Jag har riktiga serier. Dåliga. Som finns på riktigt. Twilight-serier. Det är en dokumentär alltså. Det här är en dokumentär som heter Vampire Diaries. Ja. Det är alltså från en riktig diarie. Vad heter det? Från en riktig... Baserat på verkliga händelser. Ja, baserat från en riktig dagbok. Mm. Och då har de döpt serien till Vampire Diaries. Ja, alltså för det finns vampyrer som på riktigt. Och varulvar. Oh ja. Och häxor. Ja, och spöken. Det vet vi. Och Dracula och allt det där. Vigges mamma. Vigges mamma finns inte på riktigt. Det gör hon inte. Hon är bara påhittad. Hon är såhär fiction. Vad heter det? Star fiction. Fiktion. Vad heter fiction. Det? Ja, du, jag vet inte vad du... Vad heter fiction på svenska? Fiction! Fiktion. Man säger väl inte något annat än fiction på svenska? Akta! Vad gör du? Jag sköt en creeper på dig. Jag vet, han var precis bakom mig. Ja, det var. Jag hörde så här... Så jag fortsatte springa. Det var ganska nära där. Vad jävla tur att jag inte stannade och började slå han. Vet du något annat som är nära? Nej. Slutet på avsnittet. Jaha, okej. Okay. Jag är sugen på Mountain Dew till sätt. Jag är sugen på att äta lite frukost. Oh! Nej, jag har inte ätit frukost. Ja, det har inte jag. Jag äter inte godis. Nej. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten kommentar om vad ni tror om våran farm. Det blir bra. Vi börjar bli bönder, du och jag. Det blir bra nu. Allt som det går blir bra nu. Ni får också lämna en liten kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera. Och kika in Whippens kanal så kommer vi att höras imorgon. Jajamän! Hejdå! Hejdå!